Vad tror du att du är på väg? Ja, jag ska flytta in på Grand. Jag ska leda Elgalan. Aha, okej. Okay. Ja, men personalingången är där borta. Okej, okay, ja. Då är det säkert där som Elkina väntar på mig. Ja, ser ut som att det blir mig. Kan du hålla den lite? Absolut. Ah, men vad fan. Vem var det? Verkligen ingen viktig. Vart var vi? Tjejer, åh, vad glad jag är att ni kom nu. Vem är det? Det är hon, Christian Luuks tjej. Hon ska leda galan i år. Men vad hände med Josefin? Alltså, om inte Jossan kan, då kan jag tänka mig att... Och det är så skönt att ni är här, för att jag börjar nästan bli lite orolig. Jag hittar inte mitt rum. Och ditt rum? Vi hade nog tänkt så att du skulle känna lite obekväm på ett sånt här fint hotell. Men jag kan fixa det åt dig. Okej. Okay. Bara jag. Kanske inte gör något. Okej, okay, entrébanden kostar 10 000 styck. Cash only. Okej, okay, okay, men jag visste inte att jag var tvungen att köpa biljett. Oj. Du, inte ett ord om det här. Fattar du? Kom in! Oj, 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 vad fint ni bor. Vad stort det är. Vem är det där? Sia, kom igen nu. Välkommen till Elgalan 2012. Årets tema är svart. Woo! Men alltså, ursäkta mig, men nu tycker jag faktiskt att det räcker. Vad är ni för slags satgäng egentligen? Vill ni inte att jag skulle leda den här skitgalan? Varför bokar ni mig då? Åh! Jag ska börja prenumerera på Damernas Värld. Jag ska skicka tillbaka min svara snabbt. Premier. Aj! Varför gråter du, mitt barn? Det här var ju min stora chans. Jag trodde att jag skulle få leda Elgalan. Det verkar som att jag inte får göra det så fall. Att jag inte får någon goodie bag. Se så, flicka lilla. Upp med hakan. Det här fixar vi lätt. Smink. Hår. Kläder. Wow! Det bästa är bara en grandios entré. Och då har jag en idé. Den är både värdig och levande.